Ikväll har vi Göteborgs popstoltheter nummer 1 som gäster i poplyan. Och vilka popstoltheterna är vet ni ju förstås redan, men här får de i alla fall presentera sig själva. Direktör Tommy Ablom. Direktör Göran B. Lagerberg. Direktör P. A. Töpel. Direktör Tommy R. Tagsis. Direktör Danne T. Larsson. Tagis. Hur är det nu med ert aktiebolag då? Varför bildar ni det? Vi hade mycket pengar. Man måste göra av sådana grejer. Man ska göra produktionsbolag nu för tiden. Det är inne. Så ni är inne då? Det är inne. Ja. Vi är inne. Ja, det är rätt inne. Vårat kontor. Det är ju vårt kontor vi sitter på här. Ni ser på väggarna, dyr säckväv och på golvet en dyr matta och fint skrivbord. Och där ute sitter en sekreterare som har bra betalt, eller hur? Ja. Ja, just det. Tommy Blom. Ja, vad är det? Du är ju utsedd till Sveriges gulligaste popkille. Hur känns det? Ja, alltså du får ju liksom det är ju inte, jag har ju, det är aldrig jag liksom som har lagt an på den här titeln, utan det är ju, vi har ju många tidningar här i Sveriges rikesland och så finns det en som heter Bild, vad heter det? Det är en veckotidning i alla fall som förstorar upp det där och skriver och det blir bilder och skriver att det är jag som har sagt massa prylar. Och sen så tror folk massa grejer och så skriver de till tidningen och de sätter in det, så börjar de skälla och så är det, så är man mallig och så där. Men alltså det är liksom inte, det är fortfarande den här lilla vackra söta tidningen som har. Så det är inte sant då alltså? Det är inte sant. Numera finns det ju inte bara en Tommy i taget, utan det finns två Tommy. En som kallas TT, Tysta Tommy. Varför kallar de det? Det Men är det verkligen sant att du är så tystlåten av det?
Så ni tycker att vi, jag tycker att jag talar för högt kanske? Du har du känsliga trumminne kanske, va? Va? Ja, du får säga till liksom, man vill inte dränga oss på här. Ja, jag undrar, vi talade inte för högt än, va? Det är lagom, va? Vad tycker ni om idolpressen egentligen här i Sverige? Ja, det finns ju bra. Det finns ju dåligt, till exempel den som skriver nytt om idoler. Ja, den är bra. Den som hittar på 50% och så fixar. Ja, det är den här som skriver om bölder. Och sen tar de upp en snubbe sådär, tre kvart sådär. Och kan de vad han har gjort hela livet och så. Bra. De är psykologer. Ja, de är väldigt snabbt tänkta och picka. Skäms inte för någonting. Nej. Så ska de börja 9 på morgonen och sluta 5 på sven. Börja med att titta på Ilans hörnan. Ska de vara sådana här, vet du det? Lika fördomsfria som sina engelska kollegor. Och det är de genom att de översätter och mycket och sådär. Men det är där man känns som raggat. Sen har vi ju en skandalblaska som gör propaganda för bland annat Karp och Lillig. Vi ska ju inte nämna några namn, men vederbörande känner väl sig träffade om man lyssnar på detta. Vad tycker ni om kvinnliga popskribenter? Nej. Är de söta så kanske? Det var Danne Larsson som svarade för slutrepliken. Nej. You'll be fooling with many hearts, girl. You have broken not only mine. And you have made good friends be a party. You think you're just acting fine. We don't want to be toys in the game you play, so just listen to what I have to say. We have bought you a ticket to Siberia, and that's where we want you to stay. We don't want you around us no more. We don't want you around. None of them you have been true. And I hope you will do as we've told you, 'cause that's what we all want you to. När tidningarna skriver om er, vad anser ni då att det inte spelar någon roll vad de skriver, huvudsaken de skriver om er? Nej, jag ser inte. De kan skriva fakta. Jag ansåg en gång. Jag hade nämligen en demonpromotor som hette Lars Friklund som tyckte att det var som en skrivs då. Så är det bra, men det finns vissa gränser liksom.
Lars Fryklund, ja, vad pysslar han med nu för tiden? Skolan, han har kommit på fötterna igen. Ja, det är simmare. I should be glad. Tommy Blom, du skrev ju Sleep Little Girl. Vem var det som inspirerade dig till att skriva den? En sömnig flicka? Ja. Hon låg och sov en hel natt. Vi skulle sticka dit. Det är sant det som står där. Det här med crash, boom, bam. Ja, alltihop. Small som satan. Me and my friend were all one night out to wait, girl I love. But when we came home to her, she was in her bed asleep. Sleep little girl, sleep little girl, you better sleep 'cause it's night. Sleep little girl, sleep little girl, you better sleep 'cause it's night. Ah, we began to throw the stones at the window where she was, but she didn't hear a thing. She was sleeping like a bear. Ja, Freddy Skanse, han har ju lämnat det nu. Vad sysslar han med för tiden? Ja, han har äntligen fått börja spela den musik som han verkligen tycker om. Han spelar med Wille Lundins ibland så här och har kompat i Martin Sjöre ibland. Och han har olika engagemang i olika krogband nu för tiden. Angelus girl, why do you want to cry? Why do you sit and sigh? Er första LP, var den verkligen värd guld? Ja, det är det. Hade det funnits platina så hade vi fått den i det. Danne Larsson, varför spelar du orgel och piano och cembalo och spinett? Ja, vet inte det. Jag har inte en aning om det. Kan du spela? Nej, tyvärr. Är det du som spelar på skivorna? Ja, nej, det står lall, alltihop. Göran Lagerberg, man har översatt din So Many Girls till svenska. Ja, det är vackert. Vad anser du om det? Jag tycker den är rolig faktiskt. Det är väldigt roligt att mina kollegor, vi och Mark Lissör, har tagit upp den här låten. Ja, jag tycker det är roligt faktiskt. Är du nöjd med den texten som är på plattan eller skulle du vilja ha skrivit en svensk text själv? Nej, jag är inte sådär jätteslängd på svenska texter här nere. Du tycker bättre om engelska? Ja, det är lättare att få ihop det på något sätt för att det är... Jag vet inte så löjligt. Nej, men den texten är bra, det tycker jag. Liksom jag blir förälskad en dag och förstår hur det känns vara.
Göran, du spelar ju bas. Har du basröst också? Ja, det beror ju på vilken typ av dygnet man befinner sig. Tidigt på morgon? Ja, då kan jag vara lite lättare ibland. Men det är ju aldrig någonting som man hänger upp sig på. Varför man på detta? Vi går oss hem till Göran Norrberg. Imorgon klockan 6, måndag morgon, vi knackar det. Kom in! Vi kom fram till honom. Han låg vid sängen, vi knackade på sängen och lyfte på täcken. Där låg han och han sa... Morning. Och nu ska Tages egen skald, Anders Töpel, läsa en av sina berömda dikter, bara för dig. Hösten. Löven är gula, hemska och fula. Blomster och bladen, jag får spader. På stigen står Stig om hösten. Då plötsligt står en liten flug. Vem? Jo, hösten med rösten. In my dreams I'm a one for you. In my dreams I'm the one you love, baby. In my dreams I'm everything to you. Men vad har ni då för planer för framtiden? Nej, inga. Så ni ska inte göra någonting? Nej. Ni ska bara hålla på att vara direktörer? Nej. Pop, är det allvarligt egentligen, pop? Ja, verkligen. Det är ingenting man skämtar med. Så ni tar popen på allvar? Så ni tycker inte det är skoj då? Jo, det är skoj, men det är mycket allvarligt. Man får ju verkligen lite med nöjen. Vad tycker ni om svensk pop egentligen? Tysk. Indonesien. Den är amatörmässig som... Maskott som kramp. Det lyckligaste ögonblicket hittills i ert liv, när var det? Det var när... Ja, inga fräckisar. Nej, det var väl när vi var nere i Malmö första gången. Ja, det var första gången vi nämligen, någon tidning skrev bra om oss. Tyckte de vi var enastående för amatörer. Det är nämligen amatörer, alla utan det tysta tillskottet. Har ni upplevt någon stor besvikelse? Ja. Jag har talat om den, du drar inte upp den i vår närvaro. Nej, inte igen. Du råkar inte med den. Nå, lille man, vad vill du fråga nu, lille man? Vad tycker ni om det här programmet egentligen? Det börjar bli rätt. Vi vill ju gärna iväg nu. Jag har nämligen träff med... Ja, det är urartat. Det var ju roligt i början. Vi kom ju loss i början rätt bra. Kom vi loss alldeles precis där vi tog den här grejen. Du på högerflanken där när Tommy sprang upp och spelade centerhallen där. Ja, slutligen nu. Har ni några goda råd till unga framåtsträvande kollegor i popbranschen? Slut för idag. Tack för idag. Guys,
way to brownish shade of blue. I'm like a fellow in the oh, I love. Brains about my baby, such a type of girl. Think about my baby. Crazy about my baby, yeah, yeah. Crazy about my baby.